I den här påsen, nu döljer jag ditt ansikte, men i den här påsen så ligger någonting som för mig lät lite sjukt. Vi sitter på stan, det här är en lite speciell typ av roadsnack. Vi har gått förbi Bastard Burger som ligger här borta och plockat upp deras special edition donut burger. What's going on? Hur känner du inför det här? Jag är lite skeptisk, men det tror det går. Det här ska alltså vara en sockrad donut, en hamburger patty, ost, chili har för mig, och på min köttburger då bacon, på din förmodligen någon form av rökt tofu, vi får se. Du har tagit en vegetarisk variant. Vi öppnar och ser efter. Ja men vad smidigt, för jag blev lite orolig. Ska vi kunna se vilken som är vilken här nu? Men vi ser ju, din är ju... Min är grön. Din är grön. Vegetariska är grön, som ni ser, pappret är grönt. Jag överlämnar den till dig. Och min är svart. Vi tog inga pommes eller så. Det kändes lite som en överloppsgärning i detta scenario. Jag tror att det är ganska mycket. Oh my god. Oh my god, det är en donut. Visa. Alltså det. Där ja. Okay. Alltså den är så snygg. Får jag bara unwrap this? Go for it. Den är väldigt liten. Den är ganska kompakt ändå. Alltså den är så varm så det känns typ som att det ska bränna mig när jag... Åh. Oh. Titta. I want to take this burger out to dinner. Then maybe a movie. Then take it back to my place. Put on a little Terrence Trent D'Arby. And then I will just fool around a little bit. Nothing serious. Just take it slow, you know? Okej, full disclosure guys. Vi sitter här ute för att min bil är så full med selfie just nu. Selfiepåsar. Så att det går inte att filma i bilen just idag. Plus att Bastard Burgers ligger lite dåligt till för upphämtning med bil. Så, det är inte smidigt. Så vi gjorde så här nu. Alltså, det här är ju en... Det är ju freaking donut. Mm. Så här ser den ut. Är den rostad? Ja, det är den. Vi gör inte plågan så mycket längre, vi bara kör. Åh, det här är så konstigt. Det här är så konstigt. Ja, jag hoppas att det var en vegetarisk puck jag fick, för den smakar ju väldigt köttigt. Ja, men titta, det här är kött. Jo, jag vet. Jag ser skillnad på dem. Jo, jo, det där är beyond meat. Och jag ser också, om man tittar in här, att du har tofu i din. Jag ser bitar, små bitar av bacon. I don't even know if I like bacon. Som gör sig väldigt bra ihop med munken, måste jag säga. Ja. Helheten gick ihop bättre än vad jag hade tänkt ändå. Än vad jag hade misstänkt. Nu känner jag. Jag tror inte att det här... Är donuten verkligen lika söt som en vanlig donut brukar vara? Inte för att jag underkänner det, jag är bara nyfiken på om det är typ en riktig donut så att säga. Om du nyper lös brödet. Mm. Det här är en vanlig mugg. Okej. Det jag ser dock är att din är bättre rostad. Sen är det. Din är mycket ljusare. Min är mycket, mycket ljusare än hans. Så där känner jag mig lite lurad. Är det någon skillnad då? Får jag smaka på din? Smakar du? Ja, det smakade lite degligare än min gjorde. Jag tror att för att det här ska gå ihop till 1000% så ska den vara så här rostad. Då kommer allting fram ordentligt. Jag vet inte om jag älskar det här eller jag hatar det. Jag kan liksom inte... Jag tycker det var riktigt gott faktiskt. Du gillar? Ja, jag gör det. Jag är ganska hungrig också. Det här är ju egentligen allt som en snabbmatsälskare borde uppskatta. Den är... söt, den är fet, den är salt, den är mushy. Det är ordentligt med ost, det är ordentligt med köttbiten, är perfekt stekt. Hur var det? Sån här om man är på sjukhus. Nej men den är, den är bra. Jag vet inte, hur brukar processen på en roadsnack vara? Nej, ja. Vad gör vi utöver att vi äter? Vi pratar om det vi äter. Okej. Okay. Den är i min mun. Nej men alltså. Jag tror att det är min hjärna som inte riktigt köper konceptet av att det är en någonting som jag förknippar med dessert som nu plötsligt är i min köttbit. Och där kom chilen. Längst bort från. Ja, jag har inte riktigt kommit fram. Jag ser ju här, ja, det är svårt att visa, men det är chili där. Men det fick en ny dimension.
Det var väldigt nice. Oh, heja, ja nu då. Vad har chilin varit hela mitt liv? Och ni vet det där när man äter någonting som är lite på gränsen till för starkt. Och så sitter man och tänker, åh gud, jag önskar jag hade något sött nu för att släcka den här hettan. Det har du i den här. Det är egentligen ett genialiskt upplägg när man tänker efter. För att då ta en bit av munken och liksom, hettan blir bara behaglig. För den här chilin var ganska stark. Hade jag antagligen lite mer chili? Ja, det hade jag också. Så det är 2-3 tuggor var borta för mig. Nu har jag ätit hälften av min. Och jag har fått en tugga chili. Jag ser lite mer här bak. Men... vad har vi att säga om priset på den här då? Ja, det... 129 spänn för en. Såna. Är det för mycket? Får man väl avgöra själv, men får inte ett... om det är hungrig. Då ska det väl såklart gå till en ställe där jag får mer för pengarna. Men om du vill testa någonting, så sure. Ja, men som en smaksensation betraktat va, så är det här absolut värt det. Och jag menar, vi läste där inne. Det är närproducerat, det är lokalt, det är ekologiskt. Det är så bra på alla sätt och vis. Så att priset, jag kan nog inte ifrågasätta det. Men är man riktigt hungrig så vet jag inte. Du, jag är ganska normalstor i maten och jag kommer bli mätt. Absolut på det här. Men är man hungrigare än så. Det här är inte dejtmat kan jag också säga. Nej gud nej. Nej nej. Du ska vara gift med någon i 5 år innan du kan äta det här framför dem. Åh fan. Vi har ju bara varit ihop i 3 år. Skämt åsido. Man får ju ständigt slicka som munnen. Pappret är nästan en nödvändighet för att hålla ihop det här. Och det... du behöver saker om händerna ändå. Ja. Jag vet inte hur jag ser ut om munnen. Förmodligen... du ser helt okej ut. Bra, tack. Och så ser vi som vanligt då att du är färdig, jag är halvvägs. Så brukar vara på middagsbordet också. Och du, nu kom chili. Ja, du fick mer chili där. Mm. Nice. Åh, herregud, jag måste kolla. Nej, den var riktigt god. Jag hade, absolut kan tänka mig en till. Okej. Okay. Jag tänker inte betala för en till. Nej. Nej, det här gör ju vi som ett test. Mm. Det är kanske som sagt ingenting jag kommer köpa. Om jag vill ha en rejäl måltid. Mm. Den här burgaren är mycket mindre än deras vanliga. Ja, men den är väldigt kompakt och den väger mycket så jag tror att den är inte mer eller mindre än en annan burgare skulle jag gissa. Ja, synd. Jag älskar att det är riktig chili också, inte bara chiliflakes. Ni ser ju här nu när det sticker ut. Mm. Och så att köttet då är så här maillard. Nej, jag fick inte smaka din vegan biff. Ja, sorry. Det gick så fort. Men vad har du att säga om den då utifrån? Vi äter ju ganska mycket så här fake köttprodukter. Ja, det var ordentliga fiber i den skulle jag säga faktiskt. När jag hörde där i början så var jag förvirrad. Var det här faktiskt veganiskt? Men... jo, nej. Okej, jag har inte ätit kött på hur många år som helst nu. Men det kändes som att jag hade den där typ köttfibrerna och den där, vad det brukar vara för köttsmak, umami. Jag har lärt dig så mycket. Ja, men det jag kunde se var ju någonting som jag lätt hade kunnat missta för kött. När jag jämförde med din, då kunde jag ju se att min var annorlunda. Din hade en rosa kulör. Mm. Vet du vad vi tyckte om det? Ja, det såg fint ut. Jag är ju inget fan av rosa stekt kött, så att för mig blev det ju... hade jag fått en sån så hade jag tänkt, är den här inte färdig? Men då upplevde du inte så? Nej. Nej. Bra. Så det var väldigt mycket bacon i den här. Det var väldigt lite chili i förhållande till bacon. Mm. What do you think? I have seen the face of God. How could you, mom? You had the map to heaven and you never showed me the way. Jag måste säga att det är först när jag får en tugga av allt som jag tycker att helheten är perfekt. Vad jag ser, en liten bit, ni kan få se här. Så här ser varianten av bacon ut. Det är någon form av rökt tofu, jag ska inte äta det som har legat på bordet, men... vad tyckte vi om det? Jag tycker det var väldigt god. När man gör tofu hemma så har jag haft lite svårt att få till smaken ibland. Men det smakar rökt. Ja, tycker jag. Påminner om bacon? Jag minns inte riktigt hur bacon smakar. Bacon är ju segare. Mm.
Men det var ju inte det här. De har stekt det här baconet väldigt, väldigt hårt. Alltså det är tärnat i små, små bitar och stekt. Jag ska tippa på låg värme länge. För att fettet liksom ska bara rendera ut. Vi kan klippa in en förklaring på det kockbegreppet. Men är det bra eller dåligt? Det smälter. Okay. Fettet får rendera, det får smälta ut ur fettet. Mm. Okej, vi behöver inte klippa in någonting, för nu har jag just beklagat det. Jag är lite av en foodtube-nörd, så jag har plockat upp sånt där. Jag är dålig på mat. Jag tycker det är kul att laga, men alla de där termerna kan jag inte. Mm. Jag tittar inte på foodtube, så jag vet inte vad reglerna är. Du tittar väl på roadsnack? Ja, roadsnack tittar jag på, men då är du ensam. Yes. Gjorde jag en sån här faux pas genom att äta upp min innan dig, mm-hmm. innan du var färdig. Det borde jag synkat där. Okej. Okay. Men vad ska man göra åt? Mm. Amatörer. Om ni har vägarna förbi Bastard Burgers, testa den här. Det är roligt. Det ironiska är att de har den bara oktober ut. Så att ni får skynda er lite grann. Jag får skynda mig att klippa ihop den här videon. Mm. Så att ni får möjlighet att testa det här. Alltså, jag kommer förmodligen inte att längta efter den här när jag går och lägger mig imorgon. Nu är jag nöjd med mig själv. Är det bra? Ja. Har vi, ja. Efter en liten smärre incident. Där jag nästan typ ströp dig. Mm-hmm. Så, nej, men skämt åsido. Var var vi någonstans innan du spårade ur? Det löste sig. Ja, det här. Att det känns också lite i min mun när jag tar en tugga av det här. Som att det är någonting som behöver lösa sig. Det är liksom, really? Och sen så kommer den där biten chili och liksom löser upp hela situationen. Och man känner att, ja men okej, okay, nu blir det helt. Men när man bara får kött, donut och bacon, då tycker jag att det känns lite som att det saknas någonting i smaken. Mm. Så att, just det, vi ska ju sätta betyg på det här. Ja just det, vad kör vi då? Utav 10? 5. 5. Eller nej, 10 har vi sagt. Förlåt, 10. Fundera så tar jag en tugga. Jag har ju väldigt lite att jämföra med i den här genren av burgare, men jag skulle nog säga 7, 8 och 10. Oh. Motivera. Varför? Helheten var väldigt god. Det är också det att... Kameran dog. Mm. Jag tror att betyget höjs aningen av mig därför att... Det är en typ av burgare jag inte har testat förut och den imponerade mig för att jag trodde inte att en munk som bröd hade funkat. Nej. Alltså jag vet inte vad jag ska utgå ifrån. Jag måste nästan vrida kameran lite hitåt. Jag vet inte vad jag ska utgå ifrån lite när jag sätter betyg på det här, för jag kan inte jämföra det med deras vanliga hamburgare. Okej, okay, en bil med sjukt jobbig motor körde just förbi. Ska jag jämföra det här med deras vanliga hamburgare, då blir det ju liksom en liten dipp, för att så gott är det inte, tycker jag. Men det är ju också som du säger, sensationsvärdet höjer också upp betyget, så att det blir liksom en... Ja, jag vet inte hur din köttburgare smakade, men jag tycker absolut att den jag åt kan jämföra sig med deras andra. Mm, okej. Okay. Men om jag skulle jämföra det med deras andra och ta sensationsvärdet i beaktande här, så tror jag nog ändå att det blir en stark 7 för mig. Så vi kan enas om betyget 7. Okej. Ja, men då ska jag äta upp vad som är kvar, vilket inte är särskilt mycket. Och sen ska vi väl rulla vidare, va? Ja, jag tror det. Då får jag tacka dig som tog dig tid och var... Vi kallar dig gästspelare i en road snack. Och vi ses ju snart igen. Jag vet inte vad vi ska testa härnäst. Så har ni några bra förslag, så by all means, ge mig kommentarer så att jag vet vad ni vill se. Ha det bra!